till La Pesca. Han ja, besökte ja. Mekker Tkive, du är grej, Mekker Dupa, Mekker Tkive i sidan blek. Han löste parempia, fotboll till tre, så har jag inte nätts att du är pers. Kika, så när zonen, det är det fila. Kom igen. Så att det kallzove drejde sig där, på till Maran, så har jag inte. Vad smirar med Maran? Jag har kvitt gjort att, att det är kvitt att det är kvitt gruppen att du bara spiller. Va? Jag minns att du är kvitt, skånja på 50 meter skova. Vad sa titt i far? Hej, kvitt, du är skån, hej. Tjock, tjock, grupp, grupp, skit dult. Hej, vad kia zotit, hej med det. Du grupp, kupp i 20 dita vezik, spåser jag. Kör att det görs med att peli ut det dit bot nu där tjus på det. Pe Hitlerit. Drita Atletik e sport. Ah, ja, do me ta falzone ty një tjetër. Çu shto? A besa burri thot me dis Prishtinë. 44 kat objekte për vjet apo zgrati. Djem Z ata pa punuin. Edhe a besa ku e kthesh ashtu pe truket janë sko objekte të luike. You want it, we want it. A ti tash më sjafot? A besa ti janë sën të flutur kuajt. A tash më sjafot? Ku kat? Ha, shumë ja ti drita tenkes, 56 metra ti posht. Unë objektin e leon s'livrit objekti hesht. Po me a? Po, ja, unë, po hajte hetë, se hajgara paske ti.